Kalle Jonsson, som tidigare stått inför rätta för dråpförsök i Grekland misstänks nu åter för våldsbrott, den här gången i Sverige. Han misstänks för en misshandel på en restaurang i Norrtälje i somras då han enligt åtalet ska ha slagit besökaren Fredrik Alvin. Han slog mig i bakhuvudet och nacken och sidan på huvudet så att jag fick världens blåtiror. och har fortfarande en knöl under ögat. Så att... Och Glasögon och grejer gick i hotellskottet Då ställde jag mig upp och då fick jag fler smällar på munnen och på, i bröstet, och på armen och så vidare. Kalle Jonsson säger i förhör att han agerade i nödvärn. Expressen har utan framgång sökt honom för en kommentar. När åtalet kom avböjde han att kommentera. Kalle Jonsson har tidigare dömts för misshandel efter att han slagit en man på en krog 2012. Han stod även åtalad misstänkt för ett knivdåd i en utdragen rättsprocess i Grekland i början av 2000-talet. Kalionsson Jonsson blev rikskänd då för 17 år sedan då han greps misstänkt för knivdådet på Kos. Han friades i grekisk domstol 2005 men året därpå beslutades att rättegången skulle göras om. Kalle Jonsson vägrade att infinna sig i rätten då han inte litade på grekiska myndigheter. 2016 preskriberades fallet och polisen slutade söka efter Kalle Jonsson som haft en europeisk arresteringsorder utfärdad mot sig sedan 2014. Enligt svensk lag lämnar Sverige inte ut medborgare som misstänks för brott som är preskriberade. Men Karl Jonsson riskerar fortfarande att ställas inför rätta om han grips i något av de 26 andra Schengenländer där den europeiska arresteringsorden gäller.